som är curator. Och ni känner varandra sen innan. Ja. Du har skrivit lite grann om Hanna. Mm. Och, jag skrev en text till henne i somras. Det var då vi lärde känna varandra. Mm. Ja, jag brukar skriva texter. Och du jobbar nu på konsthallen här i Göteborg, vad jag förstår. Precis. Jag har precis börjat 3 veckor sedan som vikarierande utställningsledare. Men du är från Stockholm? Jag är från Stockholm. Ja, det var kul. Yes. Ja, grattis. Tack. Oj, det var jag. Satte precis mobilen på ljudlöst. Det har inte jag gjort. Så, vi vet inte riktigt vad som kommer hända här, men vi kör väl igång lite. Ja. Snack. Jag filmar här och vi brukar lägga upp de här intervjuerna på hemsidan. Så vi börjar där och så får vi se vad som händer. Ja, vi har ju haft en del ateljébesök, men det har alltid varit att vi har pratat om det i 5 minuter och sen så har vi gått över till ett annat. Privatliv. Precis. Men det går väl hand i hand, antar jag. Ja, det är väl det. Ja. Ja, men jag kände väldigt mycket det när vi träffades första gången, att jag använder många av dina verk som en slags dagbok. Alltså allting, alla de här objekten med affektionsvärde. Mm. Och sen också musiken går ju också i det, att det är väldigt mycket på känslan. Mm. Men tycker du att det är farligt att vara så pass utelämnande? Det är ju jobbigt liksom, på många plan, men samtidigt så är det ju det som man måste göra, tänker jag. Mm. Alltså så här, jag har aldrig förstått mig på vad så här, alltså man kan ju alltid liksom vara objektiv i saker och ting, hur man ser och tolkar konstverk och sånt, men jag tror det är bara lättare att vara personlig liksom. Mm. Det har bara varit så alltid liksom. Mm. Men sen vet man ju inte liksom när jag gör någonting liksom, jag vet att jag kände så här och det var så här. Det är liksom någonting som man typ efterforskar efteråt nästan. Men det blir ju lite som att man skapar en ny berättelse utifrån något som har hänt i verkligheten. Ja. Men att det är fiktion. Fiktion, exakt. Det blir en helt annan tolkning liksom, av verkligheten på något sätt. Vad har du för relation till materialet? Alltså, för att det blir ju en, ett skiljetecken mellan att använda till exempel och med MDF med färg och sen liksom de här små så här sakerna, för att de har du ju en direkt relation till kanske, att du har hittat dem där och de har varit hos dig, medan färg är ju någonting som du köper i en affär. Men ser du dem lite på samma sätt eller? Ja. Färg och form. Alltid samma sak. Pyssel. Pyssel med filer. Nej men, jo. Alltså, det är såklart att typ så här, jag kan ju lägga ett eget emotionellt värde på någonting mer. Men så här, objektivt sett, folk som ser utifrån eller så här, behöver ju inte veta någonting. Nej. Så det handlar ju mer om att få betraktaren också att liksom bilda sin egen uppfattning och bygga sin egen historia utifrån det inte ska vara. Men du bygger ju ändå upp en slags värld. Men vad är det för atmosfär du bygger? För jag, den texten som jag skrev till Hanna var ju väldigt mycket utifrån min egna ångest. Ja, som men jag det, såg i det, dina teckningar. Ja, men det, så det är det ångest, man det är ångest som bearbetas, absolut. Men samtidigt så kan man ju liksom förvandla den ångesten till någonting. Alltså, för att jag tror ändå typ att alla har i sig liksom ett abstrakt språk till exempel, eller en abstrakt värld liksom. Och sen så har jag bara varit väldigt effektiv och kunnat abstrahera det ännu mer, typ metanivå, lagt på en till nivå på det.
Så jag tror, jag vet inte vad svaret på frågan var, men atmosfären, men det handlar väl mer om att också att man vill komma till något annat tillstånd också, typ när man skapar världar och men det drömrika liksom också. Mm. För jag tänker också, det är ju en väldigt fin relation mellan dina teckningar. Mm. Och sen så blir det ju väldigt, jag tror vi har pratat om det här förut, just när man förstorar någonting. Mm. Det blir ju en annan effekt från när man ser det på papper. Mm. Då blir det mer av en dagboksform. Mm. Men sen när man börjar sätta upp det på en vägg i form av en tavla, då blir det ju något helt annat. Mm. Då helt plötsligt så går det från en privat sfär till en offentlighet. Mm. Och du sätts ju in i en slags så här konsthistorisk. Mm. Ja. Så här, hur känner du inför det? Alltså, för hon blir inte så privat längre. Nej, jag försöker inte tänka på det. Mm. Och så här, göra mina grejer. Och sen så, jag vet inte. Det blir vad det blir. Det blir vad det blir. Och ja. det försöker jag liksom, men det är väl till, något som, eller liksom säga till mig själv också. Eller du vet så här att man, ja, nu håller med dig. Det blir om man tänker så mycket på. Alltså om man tänker typ så här, alltså om jag ska börja tänka så här konsthistoriskt perspektiv. Eller efter ekonomin. Eller efter liksom vad folk vill ha. Känns det ju. Mm. Då blir ju ingenting gjort. Då blir ingenting gjort och då blir man bara galen, tror jag. Ja. Och inte liksom. Men samtidigt i den konflikten, eller i den att man kanske blir så desperat av att hitta sitt uttryck, alltså som konstnär kanske. Alltså jag tänker, det är väl alltid liksom att man tänker att man bara är inom konst och man ska ha specifika stilar eller att man vill nischa in det eller rama in det inför vissa grejer, men så bara kanske man inte ska göra det. Nej. Hur känner du inför att sälja ut i en källare? Det känns roligt. Det känns såhär. Nu kommer jag namedroppa någon. Nej, men det känns väl liksom spännande. Alltså man är ju van med den vita kuben. Ja. På något sätt. Men samtidigt så är ju källaren på något sätt ett ställe där man kan få göra vad man vill. Mm. Och släppa de pretensionerna med vita rummet och vita kuben och hela den idén. Att man får liksom mer, det är vad det är liksom. Mm. Det blir ju också, det är så kul också med just din konst i och med att det handlar så mycket om det omedvetna och att vara i källaren. Mm. Det är så att det id i Freud, typ, att man går ner på djupet, liksom till det djuriska. Mm. Men hur tänkte du liksom just i hängningen? Det hände väldigt snabbt. Det hände väldigt snabbt, men vi hängde nu under dagen. Bara 2 timmar tror jag. Ja, ja. Ja, men det ska inte ta mer än så. Men jag har ju försökt liksom hemifrån satt ihop olika grejer och tänkt att det här är bra, men man kan inte veta. Nej, sen så blev det lite annorlunda ändå. Ja. Lite grejer gick sönder på vägen. Stefan, har du försökning? Nej. Men vi hänger, det var kul att hänga. Det blir lite skevt sådär. Alltså här hänger vi, tavlan behöver inte vara rak. Nej. Det var något vattenpass eller kan vara lite sådär hipsom happ. Liksom. Det är bara bra om det är lite skevt så. Ja. Men, och det är väl en frihet i det kanske? Ja. Men du har tänkt mycket i grupperingar. Alltså så grupperingar. Jag tänker alltid i färgform. Alltid. Alltså, ni som tänker så. Man matchar ihop saker som man känner bara har en bra harmoni och symbios. Ja. Kolla på liksom det symboliska.
Mm. Vad kan vi skapa för spännande liksom? Vad finns det för spännande vad symbolik? Ja, exakt. Vad är det för någonting man ser? Och typ så här, försöker jobba med det. Vilken gruppering gillar du mest? Utställning nu? Ja. Jag vet inte. Oklart. Oklart nu, men jag gillar... Men jag gillar ändå skrubben och de två gångarna och så... Mm. Ja, jag gillar ändå skrubben väldigt mycket för att det är nästan som att man får bara gå in dit en och en också. Exakt, och studera och vara lite själv. Ja, det är bra. Jag tänkte på din utställning hos Belenius. Då var det ju väldigt mastigt med verk. Mm. Så det blev en effekt av massa, små saker. Kryllande. Ja, precis. Mm. Vad känner du att du, för att det var i somras, hur känner du inför en sån hängning nu? För nu är det lite mer smakat på ett sätt. Ja, men det är väl bara för att nu har, eller jag har ju så mycket teckningar och jag har. Det liksom känns som att det finns inte plats och rum för det, för det är så, kan bli intensivt. Jag vet inte, jag kände bara så här, nu hade jag gjort de här och det var en liten utveckling från senaste på något sätt och koncentrera mig på det. Men sen så tror jag att också det är väl liksom varierar efter varje utställning också, att man om man har gjort någonting där vill man testa något nytt. Alltså liksom, vad gör du nu i din, för jag har sett väldigt många olika typer av teckningar av dig. En del är väldigt mörka, nästan som alltså en storm. Och sen andra är jättefärgglada. Sen så höll du på med svart, liksom den här kolpappret. Och så, som har blivit slags målningen nu. Hur ser teckningarna ut nu? Teckningarna är... Ord. I den här utställningen har du inte så mycket ord. Alltså egentligen... Text liksom. Nej, det har jag inte. Nej, det har jag inte. Men jag har ju en massa text i huvudet. Men... teckningarna nu... Alltså det skiftar nog på mitt humör, skulle jag säga. Lite. Och vad jag liksom har för pennor eller vad som är närvarande i min miljö för stund. Men samtidigt så är jag ju liksom... Jag kommer ju från att ha gjort mycket kuppar och väldigt illustrativa grejer. Som man kanske kan se ändå liksom. Så känns det som att... Nu känner jag det skönare att liksom bara börja någonstans. Mm. Alltså bara ha en process att man bara gör någonting som leder vidare. Man bara, från den här formen så gillar jag den här färgen. Och sen så bara, alltså det bara är något som bara jobbas av sig själv. Ja, för jag tycker just gubbarna återkommer väldigt mycket i objekten. Mm, exakt. Att de är lite som så här små så här karaktärer. Och har typ försvunnit från teckningar och målningar. Och blivit så här riktiga fysiska saker i rummet. Mm. Ja, så kan det vara. Absolut. Så för ni är med. Har ni några frågor? Ja, det stämmer. Vad tyckte ni om utställningen? Någon? Jag tyckte det var intressant med de här då målat utanför i gången. Mm. Att man vandrar runt med blicken. Ganska likvärdigt i de här tre målningarna. Man fastnar inte någonstans. Man tänker klassiskt måleri, så det är en gräsmatta. Mm. Och där liksom kommer man in då i fonden. Mm. Och så står man där. Och sen så pluttar man runt då i bilden. Och så återgår man till gräsmatta. Mm. Och så pluttar man runt igen. Mm. Men det gör man inte i de här, utan de är... Ett skällsord i konst, en demokratisk bild, va? Men det är så det blir, va? Men det är lite så man
antagligen omedvetet, eller om man är inlärd, så letar man efter ett fundament. Mm. Man hittar inte det, utan fundamentet blir helheten. Mm. Mm. Alltså det blir det som är utanför nästan, bilden som är fundamentet. Mm. Och det tycker jag är kul att någon gör så. Mm. För att det liksom revolterar mot det där man lär ut på konstskolor och sånt. Ja. Mm. Men jag tycker right up my alley. Det är väldigt rytmiskt måleri. Ja. Så samspelar med musiken som ni spelar. Ja, det är väldigt intressant. Precis. Mm. För det har jag också upptäckt lite nu när jag började spela piano. Eller liksom fastnade i den grejen. Det är väl liksom att eftersom jag kan några ackord så får man ju bara lyssna efter toner och liksom lyssna efter liksom vad som funkar, va, ihop. Funkar ihop. Och det är också liksom som bild och måleri och allt det här. Det handlar ju om komposition. Det handlar ju liksom om det penseldraget som går fort eller avstannat. Eller liksom. Ja. Det är ju som att komponera. Jag tycker verkligen att det är en väldigt bra, eller så här, bra beskrivning av det du gör. För alla material är likvärdiga för dig. Ja. Oavsett vad du liksom tar dig an, så blir det så här, så arbetar du med det på samma sätt. Alltså det finns liksom ingen avskiljning mellan vad det än är för material. Det är ju fint med glasfilerna framför datorn och spelen. Mm. Mm. På något sätt så blir det som att du abstraherar de grejerna, datorn och... genom den skivan med teckningen, så att de inte bara var objekt. Så. Jag tyckte om spegeln på dina verk där inne i gångarna. Plötsligt så väljer man perspektiv. Mm. Och det fick en annan dimension i mitt huvud i alla fall. Det var jättehäftigt. Det är bra. Men du tappar ju från. Jag tyckte att det inre rummet där, för det blev en annan religiös sak där. Det är ju som ett altare på något sätt. Jag såg något kyrkligt. Sen sätter det igång. Men också så här, man måste gå in dit själv. Liksom det är... Det är, men vi har ju pratat väldigt mycket om spirituell, alltså att vara spirituell och typ leta efter någonting som är hörden här, på något sätt att hitta svar. Det är det våra samtal övergår i såhär oftast. Och på något sätt att hitta lugn i det man gör också. Jag tror liksom alla har en grej. Jag tänker att dina målningar talar ett språk, och när du spelar så talar det också ett språk. Ett språk som berör, känner jag. Mm. Jag fastnade när du spelade på din synt. Men det är ganska intressant. När jag såg dina första grejer på Thomas där, så var det nu... Det var historier, liksom, väldigt litterära, väldigt så här storytelling. Mm. Och som... Alida sa så, har du gått ifrån det lite? Liksom, och... Nej, jag tycker att du alltid berättar historier. Ja. Men att det finns i de här små gubbarna? Jag tror det är liksom olika perspektiv i typ så här... Ja. Eller? Nej, men det stämmer att jag liksom berättar historier som jag gör till fiktion på något sätt, liksom. Men det abstrakta, eller det som jag vill liksom följa mig mot, känns ju liksom mer ärligt, kanske. Vadå, det du gör nu? Det jag gör nu känns mer ärligt. Aha. Det andra känns... Det känns också ärligt, men inte liksom... Det är mer en återskapande berättelse. Liksom. Men det var kanske... Ja, men det är ju också så här... Det var väl sätt. Rätt i den tiden. Exakt. Också. Exakt, det var det. Såklart. Men det är det jag tycker om med dig lite. Du går efter...
det behovet du har. Mm. Och det är inte... Jag har träffat jättemånga konstnärer, du vet, när de fastnar. Men du använder ju det här, liksom att fastna för att komma vidare. Exakt. Och det är ju väldigt häftigt, tycker jag. För det blir alltid, man ser alltid något nytt. Mm. Och det är, liksom... det är ju det repetitiva. Mm. Det är ju som att öva på piano eller öva i vad som helst. Mm. Måste komma upp. Tusen timmar eller vad det är. Men någon vet, eller jag vet i alla fall att jag har svackor eller du vet, man håller på och mår. Man bara, fan, jag får göra samma grej, samma grej. Men då vet man ju efter ett tag så bara, kommer jag lossna? Mm. För det handlar om att gå igenom den jobbiga processen av att tycka det är tråkigt eller att man bara framställer samma bilder liksom. Vad är drivkraften och vad är det som driver det? Galenskap. Det är bara jag. Ja. Jag vet inte. Du byter inte material när du börjar fasta? Så är det. Jo, det är exakt det jag kan göra. Mm. Att så här, om jag håller på med teckning och bara, ah, men nu känns det som att jag och vill öppna upp en ny dimension, så kanske jag börjar med tredimensionell. Eller göra musik, eller jag vet inte. Klär ut mig, jag vet inte. Uttrycka mig själv liksom, på något sätt. I andra medier. Det är jätteviktigt. Liksom. Du gör bara detta, eller gör du någonting annat också? Jag menar, jobbar du? Jag jobbar också. Du gör det? Jag tjänar du pengar? Jag tjänar pengar. I en butik. Jag jobbar som butiks. Vad sa du? Jag jobbar i en butik. Jaha, okej. Mm. Halvtid. Så jag har pengar till hyra och allt löst. Och det är viktigt att man inte behöver kompromissa. Nej. Liksom. Mm. Ja, det är bra. Och gå efter marknaden eller liksom tänka i de banorna. Utan det handlar om att göra sin grej. Du känner inte, du har fångats upp i marknaden i Stockholm då med... Vilket förrakt för Stockholm! Vad är det för fel på marknaden? Båda delarna behövs. Ja, absolut. Ja, visst. Mm. Man vill helst inte bara tänka på det. Man vill helst inte tänka på det och försöka vara utanför det. Det som allting handlar om på något sätt, att försöka... Marknaden är väl som en sån här vilddjur som man inte kan tygla riktigt. Så. Men det handlar om hur man... Det är ju inget galleri i Stockholm som vill att en konstnär ska producera något dåligt. Alltså de måste göra det de är bra på. Och då kan man inte heller ha samma typer av konstnär, alltså bara för att man har en pengakor liksom, så man kan inte ha 10 konstnärer som gör samma sak. Nej, då blir man trött på det. Ja, nej, men det tar bort det symboliska värdet av konst. Jag menar, konst är ju, det är ju egentligen såhär, it's priceless. Men typ, men man måste ju behålla de värdena för ett kulturarv också, inte bara att sälja liksom. Men man behöver pengakorna också. Mm. Men man måste ju också kunna satsa på någon som inte vet hur det ska utfalla. Så. Ja, absolut. Och det är många gallerister som gör det i Stockholm också. Mm. Men det är ju också... Det är ju svårt att ha galleri. Mm. Och speciellt att ha det i Sverige. Mm. Mm. Och att inte vara gegors igen. Liksom. Där borde man ha någon slags EU. Som att försäkra att galleristen får, alltså, om det skulle misslyckas eller någonting. Fast det kan man ju inte heller ha. Nej, okay. Men det andra är ju också, alltså så här, det finns en enkel grej man kan göra. En enkel lösning? Inte en enkel lösning, men man kan ju till exempel sänka momsen för konst. Det är ju liksom en grej som Galleriförbundet försöker liksom driva igenom.
Men annars så är det ju en marknad. Det är ju tufft. Mm. Jag menar, men sen så är det viktigt att man har starka statliga medel för konstnärer. Alltså, gallerier är ändå företag. Mm. Och det finns ju liksom, man gör mässor, man gör... Man åker utomlands, det är, inte bara, det är inte bara i Sverige man agerar. Men för konstnärer så, alltså att det finns bra stipendier, att det finns bra stipendier både för konstnärer och kuratorer. Att det finns liksom, alltså det börjar ju krackelera och det beror ju på vem som kommer till makten nästa gång. Om Sverigedemokraterna kommer till makten så är det kört för oss alla. Då blir det bara landskapsmåleri. Ja. Ja, då får jag börja med det helt enkelt. Det är det. Det är det. Jag känner det nu när jag bor på landet, så kommer det lösa sig. Jag har de här vinerna kommer jag göra. Det är lugnt. Nationalromantiken kommer tillbaks. Så samlas vi i källarskrubbar. Ja, det här är framtiden. Ja, det här är framtiden. Men det finns paralleller. Jag såg ju modell på olika konstskolor. Så stod jag på Mölndals akademi där. Där kör de det akademiska, där man ska rita och teckna och gå fram. Det man ser på så här. Så ska jag teckna sådär. Alla ska bli likadana så va. De mal ner alla elever så att alla ska göra precis samma sak då va. Ungefär som att vi äger er så. När ni målar sådär så ska ni ge procent till oss. Och sen hatar de då vet du, det är modernismen, så jag stod modell och så sa 100 år senare. Ja, så berättade jag för någon att Kärpjärk skulle ställa ut, visste de inte vem det var. Så frågade jag efter och då såg jag att han var för modern. Vad sa du, du åkte till Mölndal? Eller Mölndals akademi. Eller 1850-talet? Ja, det är snarare fransk akademi från 1850-talet. Men är det inte någon koppling till Florens? De har väl, eller? Jo, de har en i Florens, de har en i Göteborg och en i New York. Varför de har i Göteborg, det är att han som startade detta, han är gift med Svennis, fotbollstränarens första fru. Ja. Älskar skvallret. Kom igen. It's on it. Det finns en parallellvärld. Ja, men fast det är ju det som är så, det är det som är så underbart med Sverige, att det finns båda delarna. Alltså det finns en konstmarknad här, men det finns också bra statliga stöd. Det finns sådana akademier. Men det finns säkert men det är så här, ja, men det är det man vill ha. Man vill ha variation och att man kan tillsammans skapa något större. Liksom. Ja. Vi tackar för det här. Ja. Tack. Tack. Tack.